erklungen. Hos biskop Nikolas. Ja, då är han väl snart här. Och nu talas vid och förlyckas. Bli vänner igen som i gamla dagar. Det skulle jag gärna vilja. Och vad vill du hon så gärna? Och jag ber vad du tycker att det ska ske. Och mig kom hit och se. Ett ska leva efter honom. Hör, han finns det en tronkrävare som får tronen närmare än alla andra. Allt frodas för Håkon. Kan hända är han en orätte, men hans tro på sig själv så fast som för det. Den ville skapa den, men fick icke tid för döden, icke lov för Gud. Hos orubbet och tryggheten sitter hos Håkon. Lika orubbet sitter tvivlet hos mig. Vilken människa på jorden kan rensa bort det? Ingen! Ingen! Men om jag nu vann land och rike, skulle då i tvivlet sitta där lika fullt och gnaga och tära och urholka mig med sitt eviga istropp? Jo, jo. Men det är bättre att sitta där uppe på tronen och tvivla på sig själv än att stå nere i flocken och tvivla på honom som sitter där uppe. Det må bli slut mellan mig och Håkon. Slut! Men hur? Alla broar
beholla in o sigra eller falla den. Hur är allt mitt? Jag är man starkare än Håkon denna gång. Varför du utnyttjar övertaget? Det är så sällan på min sida. Ni njöt, strax. Nej, inte i natt. Ha, ha, ha! Efterklok, osäkerhet. Håkon känner inte till sådant. Han går rakt fram. Segrar han. Kungabarnet, sade drottningen. Be dig djup och hälsa honom som kungar skall hälsas. Bör Håkon före mig, så lyft detta barn upp på tronen och jag. Thank you.
det skulle komma en skräckens tid över landet. Det har landet varit van vid genom generationer. Men ni ser, Gud är med mig. Varje fiende faller som står mig emot. Vem skulle då skräckens tid komma från nu? Vi ska hålla osvikt. Ni måste vara själssjuk att ni kan kräva dykt. Ja, jag är själssjuk och det finns ingen hälsobot för mig på annat sätt. Vi två måste vara jämnbördiga. Det får det vara någon över mig. I den byggnad som förfäderna reste, och ni vill att jag ska bryta i vad jag sammanfogat allt rik. Nå, så låt reklam vid makten, låt oss era trädgård var. Ni har erat länge, nu är min tid kommit åt dem. Hör ni, trädgård var, låt oss växa. Passar era tingar? Inga krona är för vid för mig. Det skall Guds rätt och Guds kall till att föra kronan. Ni vill inte växla om vid kungamakten. Ja, ja, så får vi välja den sista utvägen. Oss två kämpa mot varandra, man mot man, med tunga vapen, halleva kväll. Menar ni allvar? Tack, talare för min livsgärning och för min själs frälsning. Då är det föga hopp om frälsning för er själ. Ni vill icke kämpa med mig. Ni skall, ni skall. Förblindade man, ni tror det är Herrens kall som driver er upp på tronen. Ni ser att det bara är högmod. Vad är det som lockar er? Kungaringen, manteln med purpurbräm, rätten till att sitta bänkad tre steg över golvet. Lysen
dich schlägt. Ja, sing mir selber übriger Odor, klug wie Tomor. Ihr Skati lasst doch kungen nervöst. Wenn ey till at selvara kun, bede vi nu ska se. Nenn mig ett enda kungaverk som ni har utfört under alla år ni styrde riket för mig. Ni var den mogne mannen, en landet härjades av upprorsflockar. Fick ni bukt med en enda? Jag var ung och oerfaren och jag tog riksstyret. Se på mig, allt höll till flöge då jag blev kung. Yes, håller ni minst av att skryta med, ty där är faran störst. Flock må stå mot flock, krav mot krav. Landsdel mot landsdel, om kungen skall vara den mäktige. Var byggt, var ett, och antingen ty sig till honom, eller frukta honom. Och ni vill bara... Utan i all ofred, så har ni minst tagit ifrån er själv makt. Och ni vill vara kung, ni som dömer svikt. Ni kunde blivit en dödlig hövding förr i världen, men tiden har vuxit ifrån er, och ni förstår den ej. Ser ni ej att detta rike är att likna vid en kyrka som ännu ej fått visen? Spiren pekar uppåt vid granen i skogen. Men livet, det bankande hjärtat, den friska blodströmmen får dig genom verket. Den levande anden är inblåst, det har dig fått vigseln. Så länge jag kan spela stål i elden på min fäder!
allsmäktige Gud. Driv mig ut på den yttersta randen av stupet. Gå, herre, och låt det vara glömt att vi har talat med vassa tungor ikväll. Vi kommer att tala med vassare tungor nästa gång.
Yeah.
sidorna svärm. Selen framåt, som om jag var sur och blivit viss på rätten, på segern, på lyckan. Icke ha en människa att tala med om det som gnager mig så hårt. Och så drag mig låka, det otroliga skedde, och kom florade mot havan. Det är en dolskräck i denna seger. Det skall bli ett folk. Alla skall hedan efter vara ett, och alla skall veta med sig själva att det är ett. Sedan Håkon sade dessa vansinnesord, står han ständigt framför mig som landets rätte konung. Jag älskar hans tankes barn, då jag själv inga kan få. Liksom du har älskat, det finns ingen som minns dylikt. Vem är du, frågar jag? Liksom älskar mig, då är du sannoliken en av de döda. Gule Bartsson,